Henrik Johansson. Hej, hej. Välkommen Henrik. Tack, vad ska du laga för oss idag? Idag ska vi göra en korv och potatisgryta. Mm. Och så ska vi lägga lite morötter i det. Ja. Yeah. Så vad jag ska göra är att börja med potatisen. Ja. Yeah. Väldigt fin potatis där. Ja, bra kvalitet. Ja, det är hur bra som helst. Så, efter det ska vi göra morötterna. Ja. Som lättast. Jag skär den i ganska stora bitar. Ja. Det brukar vara lättast. Lägger resten i så bara. Ja. Och sen har vi en väldigt fin korv. Korven kommer från Skandinavien. Ja, det är en god kvalitet med gott kött. Det är jättegott kött. Ja. Om du ser, som du ser på den så är den väldigt rörd. Ja. Så du kan känna på den så kan du lägga den i där sen. Yeah. Så. Mm-hmm. Så ska vi låta detta koka ungefär 5-10 minuter. Sen ska vi göra efterrätten. Okay. Tack så mycket Henrik. Ja, nu är vi tillbaka igen och nu är det tid för dessert. Henrik, vad ska vi laga för dessert idag? Idag ska vi laga en chokladkaka. En nyttig sådan. Yeah. Så vi ska börja med någonting här som jag inte riktigt vet vad det är för något. Men kan du bara ursula mig, ni tänker bara rudda vet. Ja, visst. Vi behöver bara ett sådant. Yeah. Ägg. Ägg. Ägg från Norge. Mm. Jättegott ägg. Jo, ägg, ja. Ja. Så bara knäcker i. Ja. Ja. Jag ska bara ett ägg, jag har två ägg. Ja, vi behöver egentligen två ägg. Ja. Ägg är bra för det gör mycket bra till... Det är god konsistens. Ja, det är färdigt, ja. Mm. Sen, grädde. Ja. Det är väldigt, eller flöte som jag kallar det. Ja, det är väldigt nyttig grädde. Ja. Vi behöver inte så mycket. Men... Det är bara lite. Ja, alltså, det gör en god smak på... Mm, det gör det. Nästa sak är... Vi behöver lite socker. Ja. Det behöver man alltid, även om det inte är så... Man behöver inte så mycket av detta. Det är ju inte så himla nyttigt om man säger så. Ja. Men det är ju en god söt smak. Det gör det ju. Såg du den där roliga grejen ändå förresten? Nej, jag tror... Nej. Efter det, bara för att det ska få den här sköna konsistensen så behöver man lite mjöl också. Ja. Tycker du om mjöl? Ja, det är ett projekt. Jag ska bara ha lite för en kaka som detta här faktiskt. Men du tar inte så mycket mjöl i jävla. Nej, så mycket. Det är gott. Ja, det gör det. God kaka. Det och sen då, det som gör det sista. Ja. Har vi den här fina... Ja, chokladsås. Ja, den här fina. Jättegod chokladsås är det. Ja. Så vi ska bara ta lite grann av det. Som sagt, vi ska göra en nyttig grej. Men ja. Inte så mycket. Lite lagom idag. Lite mer kan det vara. Tyckte du idag? Lite... Vill du ha mer? Ja. Okej. Uh-huh. Men... Det är du kan ju smaka på det om du vill. Det smakar rätt gott. Du får gärna röra lite i den. Ja. Så tycker du det är gott. Så, nu ska det stå i ugnen ungefär, jag vet inte, 20 sekunder? Ja. 30, 80, 90? Ja. Jag vet inte. Men det var allt. Okej, okay, men då får vi bara rädda bordet här sen. Ja, vi det behöver inte det här mer i alla fall. Ja. Så det är bara att kasta bort det. Ja. Tack för idag, alltså. Åh, röda lätt så här. Det är lugnt här. Landsföreningen mot Telling på Hugge. Ja, 4-3-2. Vill du ha bra? Då ställer vi ner, vi spelar ner. Vi tar ditt man och risk. Vi ställer oss ner, vi ställer oss ner. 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 4-3-2. Vill du ha bra? Vi spelar där ner, vi tar ditt favorit. Och tre och håller det ner. Vi ställer oss med, ställer med vän. Så tre ska oss med väl det. Johnny och Onkel P. Superhälter i flytande form. Bryter oss fram, skolar av.